Och då kör vi igång och bjuder upp den första talaren, Hans Abrahamsson, professorn som har forskat mycket om de globala fenomenen, urbaniseringen, sociala störningar och det föränderliga samhället. Innan du kommer upp så tänkte jag bara säga att i och med att vi spelar in så kan vi väl göra som så att om ni har några frågor så lämnar vi dem alltid till sist och tar inte dem mitt i presentationerna eftersom det blir lite svårt med mikrofoner och så. Det kommer nog finnas en möjlighet att ställa någon fråga sedan. God morgon och hej allihopa. Känns tryggt att vara här, eller hur? Frågorna är verkligen på dagordningen och jag tänkte tacka för inbjudan och bidra med att inleda den här konferensen med ett samtal just om tillit och trygghet, hur vi ska bära oss åt för att, som Thomas efterlyser, kunna läsa positiva nyheter i tidningen. Handlar om hur vi värnar demokratin, hur vi stärker den sociala hållbarheten. Jag heter som Johanna sa Hans Abrahamsson och jag är nationalekonom i botten, men har arbetat väldigt många år på en institution som heter Freds- och utvecklingsforskning vid Göteborgs universitet, där jag framför allt har tittat på det som vi kallar för det strukturella våldet och dess effekter. Det direkta våldet, det handlar om kulor, krut och vapen som vi vet, va? Men det strukturella våldet är ett mer subtilt våld. Det är ett våld som ofta skapas genom de regelverk, politiska och ekonomiska beslut, ofta fattade på en övernationell global nivå eller på en regional övernationell nivå, men som tränger igenom nationella gränser och påverkar människors levnadsförutsättningar på den lokala nivån. Jag har alltså varit betald för era skattepengar för att inom ramarna för det internationella utvecklingssamarbetet och bistånd titta på förutsättningarna för att komma till rätta med effekterna av det strukturella våldet. Handlar mycket om tillit som jag ska prata om. Jag känner ibland mina vänner att, och vi brukar bråka om detta inom fredsforskare, så när en fredsforskare jag är så kan jag ibland oroas för att vi lägger väldigt mycket energi, med rätta kanske, på att jaga yttre fiender och terrorister medan vi låter samhället ruttna sönder inifrån, va? Det är tilliten som saknas och människor känner en ökad otrygghet. Jag tänkte prata om de relationerna mellan detta. För några år sedan fick jag nämligen, eller för ganska många år sedan, 8 år sedan nu, fick jag en hedervärd inbjudan eller förfrågan från Malmö stad och Malmö universitet om man var intresserad av att söka en gästprofessur i ämnet globala politiska studier. Man ville sätta igång med ett nytt forskningsområde för att titta på vad händer i mötespunkten mellan det globala och det lokala. Och uppdraget för mig blev att sätta igång ett forskningsprojekt för att just titta på vad man kallade för globaliseringens lokala avtryck. Jag var väldigt tveksam till detta. Jag är en sketen nationalekonom och har egentligen ingen kunskap om kulturgeografi eller sociologi, va? Tack och lov är Gunnar här som kan styra upp det hela. Utan jag har vissa spridda kunskapsrester dessutom från olika delar av världen. Jag visste inte på vilket sätt de skulle kunna komma till användning i en svensk kontext, va? Men så säger de till mig i Malmö att du behöver inte längre hålla på och resa över världens hav, över Atlanter, för att titta på konflikter, hur de kan hanteras i delar av världen som du kanske omöjligtvis kan begripa dig på. Du är välkommen hit till Malmö. Den geografiska belägenheten, närheten till kontinenten och Öresundsbron har gjort att världen har kommit rusande hit och skapat en massa nya sociala fenomen och konfliktmönster som vi inte riktigt känner igen och vet hur vi ska hantera. Och då är vi alltså 2010, mina vänner. Det var alltså 5 år innan världen verkligen kom rusande in i Sverige. Jag började samarbeta med en av de första kommissionerna i Sverige som hade etablerat när det gällde frågan om social hållbarhet, Kommissionen för ett hållbart Malmö. Folkhälsoforskare från Malmö universitet engagerade tillsammans med tjänstemän och beslutsfattare i denna kommissionen. Och jag själv hade inte funderat så väldigt mycket på detta med hälsa, va? Utan jag hade tänkt att hälsa och livskvalitet och livslängd hade väldigt mycket att göra med mycket smör jag bredde på mackan och hur mycket jag var ute och kutade i skogen.
Och så fick jag lära mig i Malmö alldeles omgående att ja, det där är viktiga saker. Hans livsstil och levnadsvanor påverkar din livskvalitet och din livslängd. Men ännu viktigare, det är din bakgrund, det är din uppväxtmiljö, det är dina föräldrars utbildningsnivå. Det är hur du själv känner att du kan ha inflytande över ditt arbetsliv. Om du kan påverka de beslut som påverkar och har inflytande över familjens vardagsliv. Känslan av sammanhang, kassam som vi kallar det i min bransch, har en oerhört viktig betydelse för detta med möjligheten till att leva anständiga liv. Det handlar väldigt mycket om att förstå sitt sammanhang och också om att känna tillit till sin egen förmåga. Det påverkar och stärker både livskvalitet och livslängd. Jag ska strax ge några siffror på tillitens betydelse för folkhälsan och också för fred och utveckling. Utav den anledningen att de indikatorer som folkhälsoforskarna arbetar med och som ligger till grund för de nya olika sociala kommissionerna som äger runt om i Sverige är i princip samma indikatorer som vi arbetar med inom freds- och utvecklingsforskningen. Det handlar om människor känner att de blir delaktiga i samhället och kan göra sin röst hörd. Och därför så blev det plötsligt så när vi visste i Malmö att folkhälsoarbetare tillsammans med lärare och gränspoliser blev min tids fredsambassadörer. Och jag ska förklara varför jag lägger en sån vikt i just dessa yrkeskategorier. Efter några år kunde jag presentera de preliminära forskningsresultaten för kommunstyrelsen i Malmö och forskarkollegorna på Malmö universitet. Och jag hade den här lite bombastiska slutsatsen att forskningsfrågan var felställd. Det handlar egentligen inte om globaliseringens lokala avtryck utan det handlar om globaliseringens lokala uttryck. Tänker ni, måste man vara göteborgare och bli nedsläppad till Malmö och hålla på i 4 år för att göra den semantiska leken? Men mina kära vänner, det är ju en enorm spännkraft mellan begreppen avtryck och uttryck. För globalisering, mina vänner, det är ingen kraft som kommer utifrån och som gör ett avtryck i marken som vi får förhålla oss till. Utan globaliseringen och dess effekter, den formas i interaktion med de lokala besluten, med de lokala förhållandena. Och här hade jag den fantastiska slutsatsen att tala om för kommunstyrelsen. Politik gör skillnad. Förvaltningars kapacitet spelar roll och det gäller också länsstyrelserna runt om i Sverige. Vad ni gör på en arbetsplats, hur ni förhåller er till de nya fenomenen får en direkt lokal inverkan på vilket förlopp de här fenomenen tar sig. Va? Den andra slutsatsen jag hade var lite jobbigare för mig att säga. Som ni ser så närmar jag mig den situationen i livet då jag får ett livslångt forskningsstipendium som är ovillkorligt. Jag slipper att skriva en forskningsansökan mer i hela mitt liv. Jag är alltså på väg in i pension som vi säger i Sverige. Va? Och då kunde jag konstatera att jag kanske hade forskat kring fel fråga i hela mitt liv. Jag hade nämligen varit betald för svenska skattepengar för att titta på utanförskapets mekanismer och dess effekter. Vad händer när människor känner sig utestängda från samhällslivet och kan påverka sin situation? Och plötsligt i ett svenskt sammanhang i Malmö så blir det mer och mer klart för mig att det grundläggande problemet, och det är en av mina huvudpoänger här idag, handlar inte om utanförskapet. Som är kanske mer symptomet, utan det grundläggande problemet, mina kära vänner, som smärtar mig att säga, det är innanförskapet. Det är en fantastisk enastående förmåga som vi har att bygga murar och stängsel och själva försöka stänga ut det som är obekant för oss och det som gör att vi känner oss rädda. Och genom de handlingarna som jag kommer att prata om idag så skapar vi också bidrag till ökad osäkerhet och ökad otrygghet för flertalet människor. Så vi måste inte bara tänka i termer hur vi ska hantera utanförskapet, det är nog så viktigt, utan vi måste också tänka i termer hur ska vi hantera innanförskapet. Och se den interrelationen mellan innanförskap och utanförskap. Efter den slutsatsen så blev jag ombedd av Länsstyrelsen i Göteborg och i Västra Götaland att tillsammans med Västra Götalandsregionen och Göteborgs stad leda ett forskningsprojekt kring förutsättningarna för rättvisa och socialt hållbara städer i Sverige inom ramarna för forskningsinstitutet Mr. Urban Futures. Och projektet då kallades för Kairos. Och i samband med det projektet så blev jag involverad och då kom Sveriges kommuner och landsting in och ville vara med som delfinansiär och ta del av våra forskningsresultat. Och i utbyte så fick jag då tillgång som forskare till det som egentligen skiljer en forskare ifrån att bli lika duktig som journalister. Journalister är i regel duktigare på att hitta källorna än vad vi är.
Vi har lite svårare för att få tag i källorna och veta var vi ska hämta kunskapen. Va? Och plötsligt så fick jag Sveriges kommun och landsting tillgång till enorma nätverk i hela Sverige. Och de senaste 2,5 åren så har de skickat runt mig från Gällivare, Haparanda, ner till Ystad och Simrishamn för att titta på förutsättningarna för social hållbarhet. Vi har arbetat tillsammans med ungefär 175 kommuner runt om i Sverige. Och överallt så växer det fram ett likartat mönster där frågan, mina vänner, om den samhälleliga tilliten står, precis som Thomas säger, på dagordningen överallt. Och jag ska försöka med väldigt enormt stora penseldrag ge både de globala och nationella bakgrunderna till de svårigheter som vi står inför på den lokala nivån. Och det är tråkigt. Och det hemska budskapet jag har att komma med, och det är den dåliga nyheten, det är att den här situationen vi står inför är ingenting som är övergående. Det är ingenting som kommer att försvinna när vi äntligen förhoppningsvis ganska snart får fred i Mellanöstern och vi ser migrationstrycket minska. Den här situationen, mina vänner, är bara början på det som jag kallar för vår tids stora samhällsomdaning, en värdig förändring. Och vi måste gilla läget och förbereda oss för hur vi ska kunna hantera detta. Det var den dåliga nyheten. Den goda nyheten som är med mig, och jag hoppas att jag kommer fram till också, det är att presentera mina slutsatser från Malmö som visar att rörelseriktningen i det spänningsfältet som vi befinner oss mellan hållbar utveckling och blir till ett slagfält för konflikter, det är påverkansbart. Det är möjligt att påverka. Jag kommer att påvisa också några synvänder, sätt att tanka annorlunda som jag har funnit runt om i Sverige där man på lokal nivå jobbar med olika sätt för att stärka och öka den tryggheten och den sociala tilliten med ganska framgångsrika resultat. Jag knyter an till Agenda 2030 av den anledningen att Agenda 2030 är FNs mål för global utveckling. Är de transformativa verktyg som vi plötsligt har fått för att klara av och binda ihop det lokala med det globala. Det är alltså forskningens gissel. Våra metoder och mätinstrument är alldeles för trubbiga för att kunna fånga de sambanden. Va? Vi har inte ens begrepp klart för oss hur vi i en ny situation ska kunna beskriva och fånga det som sker. Va? Men Agenda 2030 ger genom sina 17 olika mål förutsättningar att anpassa de målen till den globala, till den lokala nivån. Och jag ska berätta lite grann om de olika arbeten som sker runt om i våra kommuner i Sverige när det gäller just att använda Agenda 2030 som transformativa verktyg för social tillit och ökad trygghet. Den här omdaningen i vår tid som jag tänkte prata om, och som gör att jag är så bombastisk och säger att vi måste gilla läget. Men det är så att det är tre processer i samverkan som plötsligt tillsammans flätar ihop det lokala med det globala på ett sätt som mänskligheten inte tidigare upplevt i den mänskliga moderna historien. Och det här, mina vänner, är och skapar en helt ny situation. Den första processen handlar om globalisering, och det kan vi prata länge om, men ni vet alla att det innebär att världen flätas samman. Lasseliten blir plötsligt väldigt stor. En händelse långt borta påverkar oss direkt här i Kalmar, i detta nu på något sätt. Så världen har kommit samman och vi ökar våra kontaktytor. Det är två saker som jag vill göra oss uppmärksamma på som påverkar tryggheten väldigt mycket. Och det är de maktförskjutningar som ligger i globaliseringen. Dels handlar det om maktförskjutningar från västvärlden och våra tolkningsföreträde som vi självpåtaget tog på oss samtidigt som Kristoffer Columbus satte sina fötter på den latinamerikanska kontinenten för 500 år sedan. Nämligen hur länder ska organisera sin demokrati och sina ekonomiska spelregler. Det tolkningsföreträdet har nu börjat ifrågasättas allt mer genom att vissa länder har en ekonomisk dynamik och en kapacitet som överskrider västvärldens kapacitet. BRICS, Brasilien, Ryssland, Indien, Kina och Sydafrika tillsammans med länder som Malaysia, Turkiet, Indonesien, Mexiko har en rasande hastighet sprungit förbi den europeiska unionen sammantaget när det gäller den ekonomiska dynamiken och kommer i år enligt prognoserna också att gå förbi USA. Och om 5 år räknar man att de här länderna sammantaget har en större ekonomisk effektivitet och kapacitet än hela OECD-regionen. Så vi får en förskjutning ifrån i det ekonomiska maktcentret, och mina vänner, den går i en rasande hastighet just nu. Ifrån norr och väster, söderut och österöver.
Och det är någonting som vi får förhålla oss till. Den andra stora maktförskjutningen som sker med hjälp av globaliseringen, det är ju tillgång till information. Folk får tillgång till kunskap, rättar på ryggen och får lite större tilltro och tillit, viktigt, till sin egen förmåga. Föreställ dig, jag kommer in som professor i global politisk ekonomi i Malmö högskola och ska hålla en föreläsning. 84 studenter. 42 nationaliteter. Så mycket mer globaliserad än vad jag någonsin kommer att bli. Jag pratar obönhörligen, och ni har redan hört, att jag lider av en egen folkhälsosjukdom. För som lärare inom akademin så lär man sig efter 35 år att prata utan att andas, va, i 45 minuter. För sen går studenterna, va. Och det gjorde jag i Malmö också. Och när jag äntligen tog stopp och andades och tog paus, så kommer studenterna fram med sin iPad och så säger de till mig: du, den är professor Nye från Princeton University som du pratar om, hur han använder maktbegreppen, mjuk och hård makt. Han säger inte alls som du sa. Här är hans senaste föreläsning som han höll förra veckan på Harvard University, och här är en kopia på hans senaste artikel. Är du inte påläst och uppdaterad? Varje gång jag går och ställer och har en föreläsning nu, mina vänner, så säger jag till min fru på morgonen: idag är det dagen då de ska dra ner byxorna på mig igen, va? För så snabbt går maktförskjutningar, och så ökar individualiseringen i Sverige. Och med ökad individualisering i Sverige så menar vi inte individualism, att människor tänker mer på sig själva, ser till sina egna intressen och blir egoistiska. Med individualisering menar vi att människor får en ökad tilltro till sin egen förmåga. Men där det ligger också att man får en minskad tilltro till auktoriteter. Och ibland så får man också genom detta ökad förakt till både politiska institutioner och politiska partier. Och det är ett av våra gissel idag. Vi ser hur det vi kallar för den vertikala tilliten, tilliten mellan individer, människor i förhållande till myndigheter, i förhållande till vårt politiska system, sjunker. Och den senaste barometern visar att de politiska partierna ligger lägsta. Det är 17% av svenska folket som tycker att de har någon funktion överhuvudtaget. Jag ska förklara lite grann varför det förhåller sig på det sättet och vad man kan göra åt det. Den andra processen som griper in i detta och förstärker de här fenomenen, det är vad vi kallar för migration. Och människor blir allt mer rörliga beroende på tillgång till den här informationen. Och jag ser migration själv som ett naturligt flöde i en globaliserad tid. Jag har inte utrymme i den här konferensen för att prata om våra forskningsresultat, men kortfattat så kan jag sammanfatta dem med de tre begreppen win-win-win. Det vill säga, migration och invandring är effektivt bistånd, lönar sig väldigt mycket för ursprungsländerna, berikar också individen och framförallt ger ett bidrag, hör och häpna, till mottagarländerna. Och det gäller också de bedömningar som gör ett svenskt sammanhang. De här beräkningarna ligger på nätet så de kan ni titta på sidan. Poängen här för mig är att den här informationsteknologin och människors ökade rörlighet har gjort att vi har ett helt nytt fenomen som vi inte riktigt vet hur vi ska hantera och som skapar problem för våra förvaltningar. Nämligen att allt fler människor lever sina vardagsliv samtidigt på flera platser på en och samma gång. Man befinner sig här och nu. Men man är ständigt uppkopplad med världen, med sina nära och kära som befinner sig på olika platser världen runt. Och plötsligt så på morgonen när man ska in på en viktig konferens och koncentrera sig för att lyssna på landshövdingen prata om tillit, så får man ett sms från sin dotter i Rio de Janeiro som talar om att hon har tappat kreditkortet och behöver omgående hjälp. Eller också när man sitter där får man ett sms från syrran i Kalifornien som berättar att igår och nu brinner huset mer ännu. Nu brinner också grannarnas hus. Det innebär för lojalitet, det innebär för identitet, det innebär någonting i förmågan att vara närvarande. Detta med att vi har våra vardagsliv på flera olika platser på samma gång. Det påverkar förutsättningarna till tillit. Påverkar förutsättningarna till politiskt engagemang, till medborgardialog, till att agera och ta sitt ansvar också som global medborgare. Och forskningen har egentligen inga bra forskningsresultat, och vi famlar i mörkret i Malmö hur vi ska förstå detta. Lek med tanken på problemen för förvaltningen när halva Malmös befolkning byts ut vart femte år. Det är en transithall i Malmö. Och då när jag bara tittar runt om i Sverige och går med Göteborg, så kommer jag till vissa bostadsområden i Göteborg där vi har samma omsättningshastighet. Vi har en kärna kanske på 40-50% av befolkningen som är ganska stabila. Men 40% av befolkningen av bostadsområdet rör på sig. De gör karriär, de får bättre jobb och så vill de byta bostad och få bättre förhållanden. Och det skapar
Fastlåsning i utanförskapet och i utsatta områden. Just denna enorma förflyttning av människor ut inom områden. Och det är de som har bäst förutsättningar och störst tillgång till resurser som ges av först. Den andra situationen som jag vill prata lite grann om och göra oss uppmärksamma på, som får naturligtvis effekter för både Blekinge och Kalmar län, det är ju urbaniseringen. Och tänk på det här, att det tog 3000 år för mänskligheten att bygga städer för ungefär halva världens befolkning. Jerikos murar, Mesopotamien för 3000 år sedan. För 2009 så passerade vi milstolpen, då bodde 50% i urbana miljöer. Mina kära vänner, enligt FNs befolkningsprognoser så kommer om 30 år ytterligare 3,2 miljarder människor att ha sökt sig till urbana miljöer. Det innebär att vad mänskligheten hittills har på sig 3000 år att göra kommer vi att behöva göra om på 30 år. Med de påfrestningar som detta kommer att ställa på sysselsättning, sanitära förhållanden, bostäder och transportsystem. Och hur det kommer att påverka tilliten under den här processen. För vad som sker i urbaniseringens kölvatten, det är nämligen att människor får väldigt olika socioekonomiska förutsättningar och lever sida vid sida. Och det skapar nya sociala konfliktmönster. Vi brukar prata om att vi får ett globalt nord och ett globalt syd som växer fram sida vid sida utan territoriella gränser däremellan i samma stad. Så stora är klyftorna. Ja, mina kära vänner, i Malmö var förhållandet sådant att om man var född och uppvuxen i ett bostadsområde så kunde man leva 7-8 år längre än om man var född och uppvuxen i ett annat bostadsområde. Hade man föräldrar med förgymnasial utbildning och gick i nionde klass och skulle söka till gymnasiet, så hade man i genomsnitt 80-90 kreditpoäng mer än de som kom, mindre än de som kom från föräldrar med eftergymnasial utbildning. Kvinnor som har en eftergymnasial utbildning i genomsnitt i Sverige lever 6-7 år längre än de kvinnor som bara har förgymnasial utbildning. Så vi ser alltså hur klyftorna på olika sätt att mäta, växer, och de växer i takt med urbaniseringen. Urbana miljöer kan vara lösningen på hållbarhetens problem. Det är betydligt effektivare att värma upp människor som bor på varandra än spridda ut ifrån varandra. Och det är också lättare att organisera transportarbetet. Resurs- och energisnålheten är större i städer, men samtidigt så riskerar städer genom den ojämna utvecklingen att polariseras och glida över och bli någon form av slagfält för sociala konflikter. Framförallt, som jag ska prata om en kort stund, så sker det också att inte bara städer glider isär och tudelas, utan urbaniseringstakten gör också att hela Sverige håller på att glida isär och tudelas. Vissa delar av Sverige är inte överhuvudtaget med utvecklingen som jag ska nämna. Och tudelningen mellan stad och land är någonting som väldigt väl förklarar det nya politiska landskapet som jag strax kommer in på. Så jag tänkte prata lite grann om samhällets nya heterogenitet och de olika sociala villkoren. Jag kommer inte att prata om digitaliseringens effekter. Det enda som vi vet, det är att vi kan nästan på Göteborgs universitet ha svårigheter att leva upp till våra krav på anställningsbarhet för våra studenter om 5-10 år. För vi vet att ungefär 50% av jobben har försvunnit, robotiseras, automatiseras. Men vi vet inte vilka nya jobb som kommer att komma istället. Så vi har enorma problem med att vara i takt med utvecklingen när det gäller framtagning av våra kursplaner, som tar en 3-4 år att utvecklas till att bli solida och kunna ge studenterna den kunskap de behöver. Jag kommer inte heller att prata om klimatförändringarna, även om det stora hotet för oss freds- och utvecklingsforskare ligger i klimatförändringarna och ligger speciellt i kampen om vatten, kampen om resurser. Och det faktum att vi på vissa ställen har för mycket vatten, så att folk tvingas bort när havsvattennivåerna stiger. Och problemet med 150 miljoner miljöflyktingar som FN räknar med att vi får arbeta och förhålla oss till inom loppet av 5-10 år är att de har ingenstans att återvända. För det de brukade i sin mark ligger nu under vatten. Så det kommer att ställa oss för enorma påfrestningar som kommer att bli betydligt större än de påfrestningarna som vi står inför idag. Jag ska prata lite kort om de globala utmaningarna, för det är de globala utmaningarna som också återspeglar sig i nationell kontext. Jag gör detta väldigt svepande, det går fort som ni hör. Bilderna kommer länsstyrelsen naturligtvis att lägga upp på hemsidan, den är
föreläsningen finns ju också det. Anledningen till att jag började med bilden och berättade om Hållbarhetskommissionen i Malmö, Kairos-projektet i Göteborg och Sveriges kommun och landsting, det är för att ni kan gå in på deras hemsidor och googla upp mig, och då hittar ni ett antal underlagsrapporter där ni finner substans för alla de här orden som har förlumat med den här hastigheten. Så jag tar på mig risken att prata utan att andas obehörligen ytterligare 40 minuter. Och blir ni intresserade, så som sagt, så finns det tillgång till ganska mycket material i de här frågorna att fördjupa sig och få nya frågetecken och behovet av att producera ny kunskap. De här utmaningarna har olika karaktär, men jag ska titta lite grann på de sociopolitiska och då framförallt kanske vad gäller frågan om trygghet och tillit. Och hur man ser på utmaningar beror väldigt mycket på, nu måste jag säga detta, och det är viktigt för oss, vem man är och var någonstans man sitter. Är man som jag vit, man, 65 plus, född och uppvuxen i Göteborg, så kan jag vara fullständigt övertygad om att min tolkning av världen är helt annorlunda än mina jobbarkompisar i södra Afrika eller på landsbygden i Brasilien. Ja, de skiljer sig också ifrån kvinnor i Sundsvall. Och sannolikt, med all säkerhet också, ifrån mina grannar som bor i en annan stadsdel, kanske på andra sidan vägen än vad jag gör i Göteborg. Så ni måste ta det här för perspektiv, och för att vara rimlig så har jag försökt att fånga utmaningar ifrån det som vi kallar för de dominerande diskurserna. Och då ger jag mig väg till World Economic Forum, detta, den intellektuella och den ekonomiska och politiska elitens centra i de snöklädda Alperna, Davos, där man samlas vartannat år för att diskutera världens tillstånd och vad man kan göra åt detta. Det skiljer sig lite grann åt om man som våra ungdomar är ute och reser i Latinamerika och sätter sig med sin ryggsäck och tittar ut över Machu Picchu. Eller som jämnåriga kompisar som just i detta ögonblick som man står här och pratar håller på att klättra över ett 8 meters högt elektrifierat stängsel i Tamanrasset mellan Niger och Algeriet för att se om man bättre kan tillvarata sina livschanser på andra sidan Medelhavet. De utmaningarna till sig väldigt olika, kan jag lova. Jag håller just nu på med ett forskningsprojekt för att se vilka förutsättningar som finns och vad som krävs för att erbjuda människor anständiga liv. De är födda och uppväxta och har sina rötter istället för att tvingas ut på en sån här fantastiskt otäckt resa. De skiljer sig alltså åt ifrån World Economic Forum. Men när man har tagit två rapporter som jag tycker att ni kan googla in och titta på efteråt, det är deras rapporter Global Risk 2015 och en som kom 2017, så finner ni att de pratar om precis tre samma fenomen som jag. När det gäller globaliseringen så ser vi hur den ojämna utvecklingen mellan länder, men framförallt också inom länder, ökar runt om i världen och också mellan individer. Så vi har enorma inkomstökningar, påverkar den sociala tilliten, påverkar tryggheten, påverkar den sociala sammanhangen på alla olika nivåer. Migrationen ger ju upphov till spänningar. Det är inte enkelt vare sig för människor som tvingas bli nomader eller som själva frivilligt förvandlas till nomader för de tycker det är spännande att upptäcka nya platser under sin livstid, att anpassa sig till de nya förhållanden man kommer till. Och det är inte så enkelt för människor som bor på de här platserna och har levt där i flera hundra år att anpassa sig till det nya som händer. Det är klart att det blir kulturchockar. Vi får integrationsproblem. Och detta kan de inte hantera. De resulterar naturligtvis i främlingsfientligt och högerpopulism. Och det är den stora faran nu då för den ekonomiska och politiska eliten i de snöklädda bergen i Davos. Det är den tilltagande högerpopulismen och främlingsfientligheten runt om i världen. Det handlar inte bara om Sverige. Det handlar inte bara om Europa. Han handlar inte bara om Donald Trump i USA, utan det handlar om Indien, hindunationalismen som vill kasta ut våra kompisar muslimer. Det handlar om mina kompisar i Sydafrika som inte vill ha dit svarta kompisar från Zimbabwe eller Zambia eller Mosambik för de tar jobben. Vi ser hur högerpopulismen och nationalismen växer så starkt runt om i världen. Det är naturligtvis ett extremt hot mot det öppna samhället och mot förutsättningarna till en fred och hållbar utveckling. De här tre sakerna skriver de här rapporterna om hur man vill hantera dem. Och man poängterar vikten av att minska klyftorna i Sverige. Har vi tillsatt med den för tillfället bestående övergångsregeringen en kommission som ska titta på förutsättningar att minska inkomstklyftorna i Sverige. Jag kommer tillbaka till hur snabbt de växer. Det handlar om att skapa förutsättningar för en inkluderande utveckling. Och det handlar om
som en viktig uppgift för oss som har träffat er idag, att naturligtvis arbeta för mänskliga rättigheter åt alla istället för att bara försöka titta på medborgerliga rättigheter åt vissa. Det är de tre stora områdena idag. Här kommer då Agenda 2030 och FNs globala mål för en hållbar utveckling in. Och genom sina 17 mål sammantaget försöker man hantera de här sakerna på olika sätt. Väldigt intressant. Och de målen som man har, oavsett om det gäller svält. Det har väl ingen svält i Sverige. Då kan vi titta på undernäringen. Hunger, vi har väl ingen hunger i Sverige. Då kan man titta på hur många barn som kommer till svenska skolor utan att ha frukost och så vidare och så vidare och så vidare. Så varje mål som FNs 17 har satt upp kan också återfinnas i en svensk kontext och gäller också oss. De här målen är universella, gäller inte bara fattiga länder utan också rika länder. Det är det som gör dem så spänstiga på något sätt. Nu måste jag ger en kort, jag ska ta de här bilderna fort för tiden visar iväg. Men jag måste göra en liten kort statsvetenskaplig utflykt och ge en kurs på 20 poäng på 2 minuter. För att sätta in det som jag pratar om i sitt historiska sammanhang. Och jag nu ska berätta för er om globalisering. Och visa att globalisering var ingenting som började när Sovjetunionen brakade samman och Berlinmuren föll i slutet på 80-talet. Utan globalisering, det är en lång process. Handlar om att sprida idéer och det har mänskligheten hållit på med minst i 3000 år sedan vi började diskutera olika religiösa trosföreställningar och få behov av att sprida vårat kunskap. Sedan dess har vi haft en globaliseringsande som har svävat över planeten Tellus. Och nu ska jag fånga in den här globaliseringsanden på den här skärmen. Och då ska jag med hjälp av en tidsaxel hoppa 2500 år fram i tiden och närma mig det 30-åriga europeiska kriget på 1600-talet. För det var nämligen där som nationalstaterna föddes. För att, enligt statsvetarna, för att det kriget var ett religionskrig och handlade om huruvida vi skulle ha protestantism eller katolicism som religionsutövning på europeiskt territorium. I fredslutet då, i Osnabrück och Münster, det kallas för den västfaliska freden. Axel von Oxenstierna skrev på för Sverige för Gustav II Adolf som vi minns hade dött i dimman av Lützen några år tidigare och drottning Kristina hade ännu inte blivit drottning och ansågs myndig. Så våran ståthållare Axel Oxenstierna i den och avtalet finns att läsa i Münchens museum. Och min fru och jag var gifta i 30 år så jag tänkte nu föreslå och ge henne en liten överraskningspresent, va? Att åka till München och titta på det här avtalet och fira den 30-åriga freden på något sätt. Eller rättare sagt att det 30-åriga kriget bör ta slut. Det är spännande dokument för det visar nämligen att det var kungen som fick uppgift att bestämma huruvida det skulle vara huruvida religionen skulle handla om protestantism eller katolicism och då krävde kungarna territoriell kontroll. Vem finns på min mark? Och de krävde suveränitet. Och därmed så skapar man de institutionella förhållanden som krävdes för att vår tids nationalstat skulle växa fram. Och nu ska jag fånga in och beskriva det med den här bilden och då fångar jag in globaliseringsanden i någonting som jag kallar för det politiska rummet. Och nu är jag framme då vid den västfaliska freden 1648. Fanns det ett antal maktstrukturer i det rummet innan som nu puttes ut när nationalstaten började byggas upp igen. Det var påven, det var kyrkan, det var kungarna som tidigare haft ett ganska stort inflytande och feodalherrar men också städer. Och så plötsligt så började nationalstaten att växa fram och gradvis fylla det här rummet och tränga ut de aktörerna. Den här uppväxten, mina vänner, och framväxten av den europeiska nationalstaten spreds världen över under den koloniala historien. Där vi ritade gränser i våra kolonier med hjälp av linjal och delade in våra kolonier i olika nationer och olika nationalstater. Och det var en fruktansvärt konfliktfylld tid i Europa. Vi hade hjälpt 200 miljoner människor under 300 år, inte minst med hjälp av 2 världskrig. Och min poäng är att efter det andra världskrigets slut så bestämde vi oss för att nu måste vi organisera överlevnad och anständigt på ett annat sätt och lösa konflikten och skära halsen av varandra. Och då införde vi ett regelverk som skulle integrera och fläta ihop länders ekonomi för vi sa att en hund biter väldigt sällan den hand som föder den. Och då skapade vi förutsättningar som ni ser här. För att släppa ut globaliseringsanden ur flaskan igen. Och då är vi framme i 1945. Och så fick den förökad kraft, den här globaliseringsanden, att komma ut i samband med Sovjetunionens upplösning 40 år senare. Och plötsligt,
Nu är vi framme idag. Så har nya aktörer kommit in som gör anspråk på plats i det politiska rummet. Den ekonomiska integrationen mellan länder och övernationell handel och övernationell aktivitet har inneburit ett antal övernationella organ som har vuxit fram. Handlar om transnationella företag, handlar om internationella finansiella institutioner, men handlar också om EU och andra regionala sammanslutningar som kräver sitt inflytande i det nationella politiska rummet. Min poäng med den här bilden och den här boken är att ni som representanter för staten och ska se till att staten och myndighetsutövningen fungerar lever i en transformator. Vi befinner oss egentligen i den hierarkiska linjestyrningen och nationalstatens sätt för samhällsstyrning. Samtidigt som vi står med ena benet in i det globala framväxande nätverkssamhället. Där vi kommer att få en helt ny flernivå och annan form för samhällsstyrning, NGO Public Management. Och det är just den här transformatorn, de blåa sträckade linjerna, som förklarar den spänningen som vi befinner oss i idag, mina vänner, runt om i världen. Och också här i Sverige. Den här transformatorn har gett uttryck till att vår välfärdsstat håller på att förändras ifrån att vara ett skydd och ett filter för att absorbera störningar från omvärlden. Besöker man nu bli ett kraftöverföringsband för att dra till sig utländska investeringar, ge företag skattelättnader, försöka påverka kollektivavtalen och faktorprisutvecklingen för arbetskraften och så vidare. Så att vi har blivit mer beroende av omvärlden och vi anstränger oss också för att öka kontaktytor med omvärlden. Och det har inneburit väldigt mycket som vi snart ska se när det gäller det sociala kontraktet, va? Det har inneburit nya konfliktlinjer. Den gamla konflikten höger-vänster, omfördelningspolitik, skattepolitik och välfärd har nu kompletterats med förutsättningar och diskussioner kring hur vi ska organisera en identitetspolitik. Den sociokulturella ojämlikheten upplevs ha ökat mellan människor. Det har också den socioekonomiska ojämlikheten och de konfliktlinjerna som vi har nu, den skär de politiska partierna på olika ledder. Och det är det som visar svårigheten runt om i världen med politisk ledning och styrning idag, inte bara här i Sverige. Vi befinner oss i det här spänningsfältet där kraftiga rörelser vill fortsätta att ta sig ut ur flaskan, möta det okända framtiden, för man känner, och samtliga vi som sitter här sannolikt, att vi har en tillräcklig utbildning, vi är tillräckligt trygga, vi har en tillräcklig tillit till oss själva för att våga ge oss ut och bli anständiga, aktiva medborgare på den globala nivån. Men väldigt många människor runt om i Sverige som har träffat på känner sig otrygga, känner sig osäkra, saknar tillit till sin egen förmåga och vill söka sig tillbaka till det kända svenska välfärdssamhället igen. Då det var tryggt, då bankautomaten fortfarande fanns kvar och fungerade i bostadsområdet och dit polisen kom inom rimlig tid när man ringde för att man hade blivit utsatt för ett brott. Väldigt många människor som söker sig tillbaka in igen gör det för att man har en sådan stor brist på framtidsvisioner idag. Det finns nästan inget politiskt parti som vågar ta fram en vision och diskutera i det politiska offentliga samtalet i Sverige idag hur framtiden ska formas. Det enda politiska parti som klarar av att ta fram en vision, det är ju Sverigedemokraterna som vet vad man vill, för man vill gå tillbaka in igen. Och det ökar också trovärdigheten hos många av svenskarna, för det finns en konkret vision att diskutera. Och jag åker omkring idag i Sverige med de synvänder som jag ska presentera för er alldeles strax om man hinner med. Och folk säger, fan vad kul att en fredsforskare kommer hit och pratar om synvänder som vi kan förhålla oss till och diskutera om de kan användas här där vi finns och vad vi tycker om detta. Det politiska samtalet idag har genom detta, denna transformator, urholkats. Och forskningen pratar om att vi befinner oss i ett interregnum. Det gamla nationalstaten tillåter sig inte att dö. Men det gör att det nya nätverkssamhället inte heller tillåter sig att födas. Och det här interregnumet då som forskningen pratar om, det leder till en organisk kris. Och där har vi situationen i Sverige då med Stefan Löfven och tjafset om vem som ska bli ny statsminister. Det är precis den diskussionen som har präglat samtliga partier runt om i Europa. För vi finns hela gängen i transformatorn med nya konfliktlinjer och känner oss otrygga och osäkra på vad framtiden har i sitt sköte. Vi är tillbaka i den diskussionen som två stora filosofer
filosofer inom statskunskapen, John Locke och Thomas Hobbes, lanserade och drev efter precis den västfaliska freden då det engelska inbördeskriget fortsatte. Nämligen, hur ska vi forma en välfärdsstat? Hur ska det sociala kontraktet se ut? Den diskussionen som påbörjade 1648-1651 med Leviathan som Thomas Hobbes skrev, den pågår han idag. Det är den diskussionen som finns inne i våran transformator. Och har vi ingen vision om vad det sociala samhälleliga kontraktet innebär? En utopi att sträva på, så visar den polske sociologen och framlidande kände forskaren Zygmunt Bauman på hur vi närmar oss vad han kallar för en retroutopi. I bristen på utopi så söker vi oss tillbaka i retroperspektiv, och då får vi en retroutopia. Då går man tillbaka in i flaskan igen. Hänger ni med? Jag har ut, du tänker rätt alltså. Tack snälla du. Det händer när man inte andas, vet du, något så gärna. Det är Johanna som är ansvarig för den här hastigheten i talet. Jag skyller ifrån mig, va? Det är ju nämligen så att det är tiden, vet du. Nåväl, jag lovar att hålla tiden. Vad jag ska göra nu, det är bara väldigt kort. Det här är ett problematik som de olika länsstyrelserna naturligtvis står inför, va? Och det är att de globala förädlingskedjorna har satt igång en process där Sverige längre inte ser ut som på den geografiska kartan i våra skolböcker. Utan Sverige ser ut som landet på vänster sida här, från era håll sett. Det vill säga tre urbana centrum om man tittar på koncentrationen av befolkningen. Och resten av landet håller på att skäras bort. Problemet är ännu större. Det handlar inte bara om att från och med Gävle så skär vi bort landet. Utan det handlar också om att inom regioner, inom Västra Götalandsregionen, inom Skåneregionen, så skiljs kommuner åt och får olika förutsättningar. Och olika kommuner håller också på att falla samman mellan centralorter dit folket i glesbygden tycker att alla resurser hamnar på deras bekostnad. Och så ser vi spänningar mellan stad och land på så många olika nivåer i Sverige då. Och det här landet mår inte bra just nu, men det är beroende på att tilliten till att någon ska kunna fixa det och skapa samhällelig tillhörighet, den är väldigt liten då. Problemet är för oss att prislappen ökar. Regioner har nu vuxit fram när staten har abdikerat och dragit sig ut ifrån det politiska rummet, så har ju regioner vuxit fram och ska svara för tillväxten. Vi har gått ifrån den efterfrågestyrda omfördelande regionalpolitiken in i en utbudsstyrd regionpolitik där regionerna själva svarar för de ekonomiska förutsättningarna och den utbudspolitik som behövs för att få vara med. Samtidigt så svarar kommuner för välfärden. Och det här har inneburit skola, vård och omsorg. Det här har inneburit att väldigt många kommuner befinner sig då i ett finansiellt gap som man inte riktigt vet hur man ska hantera och som påverkar förutsättningarna för social tillit och välfärd. Vi ser hur staten dras undan ifrån det politiska rummet och allt mindre deltar i att finansiera de fysiska investeringar som krävs, alldeles oavsett om det gäller järnvägar, E20 eller andra typer av infrastrukturella åtgärder. Malmö fick uppleva det väldigt tydligt med deras citytunnel exempelvis. Va? Och nu upplever de flesta kommuner precis på samma sätt. Dessutom så är det så att jobbskatteavdragen har medfört att man har minskat arbetslöshetsförsäkring och sjukersättning i den utsträckningen så att ungefär de offentliga transfereringarna har minskat ungefär med 40% de senaste åren. Och detta har inneburit att man har automatiskt övervältrat på kommunerna att betala försörjningsstöd. För människor kan inte försörja sig längre på arbetslöshetsersättningen eller den sjukersättningen som man får. Va? Och så stiger kostnaderna för kommunen. Och som vi vet så ligger självfinansieringsgraden ganska konstant. Skattekvoten är på 35-40% idag och vi kan inte göra så jävla mycket åt det på något sätt. Va? Det här innebär tillsammans med våra överskottsmål och utgiftstak att vi sitter inom SKL och tittar på risken för nedskärningar i välfärden. Och vad jag ser runt om i Sverige, mina vänner, det är att kommunerna tvingas till besparingar. Nästan varenda kommun jag har besökt sitter kommunekonomer och funderar på nedskärningar, 3% om året ungefär. Va? Vilka sektorer är det man tror man skär på? Jo, det är de mycket lagstadgade kommunala åtagande. De lagstadgade kommunala åtagande måste man göra. För annars så tror man att man får vite utav staten, va?
Men man gissar på det som icke lagstadgat, och då händer det att man gissar på kultur och fritid, föreningsbidrag, fältassistenter och fritidsgårdar. Just de sakerna som skapar förutsättningar för den samhälleliga tilliten. Hur stora de här finansieringsgapen är beror på skatteutjämningssystemet naturligtvis. Så det beror också på den demografiska kurvan, och det beror på någonting som vi ekonomer kallar för Bomolleffekten. Nämligen det faktum att välfärdssektorn inte har samma produktivitetsutveckling som industrin och får då lite högre kostnader för sin personal än vad produktivitetsökningarna motiverar. Men alldeles oavsett, vi grälar ganska mycket om detta, så uppskattar vi, bara för att ni ska få en storleksordning, att de kommunala underskotten de närmaste 10 åren ligger på en 20 miljarder kronor om året som vi ska spara in. Och då säger ni, 20 miljarder, hur jävla mycket pengar är detta? Ja, det är inte så väldigt mycket pengar, det är 0,5% av BNP. Men det, om vi tittar på skatteflykten och jämför med den, så ringde jag skattekontoret förra veckan och frågade om någon kunde hjälpa mig uppskatta hur stor skatteflykten blir för 2017. Och de ligger nu totalt och räknar med kanske 46 miljarder. Det är dubbelt så mycket, mina vänner, som var underskotten för kommunerna när det gäller att upprätthålla välfärden betingar. Det är viktigt att känna till. Det är betydligt mer än vad de totala kostnaderna för invandringen som drabbar Sverige är exempelvis. Och sen är det också så att de här globala förädlingskedjorna och konkurrensen om deras investeringar har gjort att staterna i Europa har glidit in och konkurrerat med stater i Asien om att minska företagsbeskattningen. Och vi i Sverige, vi ligger ju långt framme när det gäller att minska företagsbeskattningen exempelvis. Som inte minst har retat befolkningen upp i Sameland och Jokkmokk och när de ser hur utländska bolag förstör deras betesmarker för renar utan att betala nästan någon skatt i svenska staten överhuvudtaget i utbyte mot att kanske ordna lite arbetstillfällen i de här gruvorna. De lokala utmaningarna skulle jag bara kort vilja sammanfatta med att prata om jättesnabbt det sociala kontraktet. Ni vet, relationen mellan det civila samhället, medborgarna och staten, som gör att vi har tillräckligt tillit och trygghet för att betala våran skatt och våra laglydiga medborgare. För att staten garanterar en viss säkerhet, garanterar en viss undervisning och garanterar en viss sjukvård, va? Nu har ju staten varit den här kraftöverföringsbanden gentemot världsordningen. Och nu har detta förändrats då, vi har blivit ett filter till världsordningen. Och nu har blivit ett kraftöverföringsband som har inneburit att vi har dragit till oss internationella kontaktytor som har gjort att det sociala kontraktet håller på att luckras upp. Och det civila samhället håller också på att tudelas. När staten inte längre upplevs leverera säkerhet, trygghet, utbildning, tillräcklig sjukvård. Vad gör människor då? Ja, vi sitter inte och faller ihop i våra lägenheter, utan vi bildar mindre sociala gemenskapsgrupper, mindre nätverk. Antropologer pratar om primärgrupper som fanns innan samhället växte fram egentligen, va? Vi inom fredsforskningen pratar om halockgrupper eller nätverk, och polisen, ja, de pratar om gängbildningar, va? Så att det ser vi när den vertikala tilliten litar. Det är alltså människors relation till myndigheter, människors relation till det politiska systemet. Då har människor en enastående förmåga till att skapa subkulturer. Mindre gemenskapsgrupper pratade Reinfeldt-kommissionen om, va? De här primärgrupperna är extremt viktiga för den sociala hållbarheten. För majoriteten av dessa grupper gör enastående arbete i det civila samhället. Det är rörelser och enskilda organisationer. En del går in i idéburet offentligt partnerskap med kommuner och bidrar till att leverera välfärdstjänster. Och betyder fruktansvärt mycket för den sociala hållbarheten. Mina studier i Malmö visar att när hela Malmökommissionen höll på att forska kring varför det är så illa i Malmö som det är, så kommer jag med ett afrikanskt perspektiv med en helt annan forskningsfråga och säger, varför är det lite värre i Malmö än vad det är? Med tanke på hur omvärlden hade kommit inrusande dit exempelvis. Och då fann jag just att det var det civila samhällsorganisationer på lokal nivå som tog hand om människor med traumatiska upplevelser efter tortyr i Kirkuk. Där svenska myndigheter inte hade en möjlighet att tillhandahålla någon form av trygghetsskapande åtgärder. Jag såg alltså hur det civila samhället växte fram. Men nu kommer varningen. Ett antal av de här organisationerna inte lika söta som vi har trott att det civila samhällsorganisationer är. Vi ser nu hur den organiserade brottsligheten ökar.
Hur människor begår mindre brott individuellt. Den totala brottsligheten minskar, som vi vet. Va? Men den organiserade gruppbrottsligheten, den ökar. Och framför allt så börjar delar av det civila samhället utveckla nya fenomen som vi inte har sett tidigare med hjälp av sociala medier. Nämligen högerpopulistiska och också fascistiska grupperingar. Alltså. Så att det civila samhället börjar bli en jävla brokig skara utav rädda världen människor, förbättra världens tillstånd till kriminella organisationer som ska förbjudas och också fascistiska organisationer som politiskt måste bekämpas på något sätt. Så det civila samhället börjar att luckras upp. Och detta, mina vänner, det innebär att det växer fram ett antal informella trygghets- och försörjningssystem. Jag ger mig Åkesson rätt. Jag ser i Sverige att vi också får parallella rättssystem. Grannsamverkan på sina håll runt om i våra kommuner som är bra utvecklas nu till medborgargarden där gänget utrustas med baseballträd och ska ta rättvisan i egna händer om någon jävel kommer och bråka med dem eftersom polisen inte kommer när man ringer. Va? Det här har gjort att vi har fått ett problem också med den horisontella tilliten. Och med horisontell tillit så vill jag med i en bransch tilliten mellan människor. Vi ser, inte minst genom Lars Trägårds levnadsundersökningar, på den lokala nivån hur den lokala samhällstillhörigheten luckras upp och påverkas. Vi har lite olika forskningsresultat och vi grälar lite grann om i vilken omfattning tilliten minskar eller inte. Va? Men vi ser en klart nedåtgående trend när det gäller i de olika levnadsundersökningar som vi gör. Tillitsdelegationen tillsattes och nu ska inte jag prata om den för vi har inte tid med. Gunnar kommer garanterat att prata om detta. Han kan detta bättre än någon annan. Jag vill bara påpeka att tillitsdelegationen hade två problem och det är en fråga om Gunnar delar den analysen. Jag kan ha fel i detta, va? Men jag ser att tillitsdelegationen som kom nu för att titta på förutsättningarna för tillitsstyrning till stor utsträckning koncentrerade sig på den bristande samverkan mellan olika myndigheter. Och det är bra. Men jag tycker att det finns anledning att sätta ett stort varningstecken för tillitsdelegationens arbete som har att göra med den sociala tilliten. Det är nämligen att i den mån som man uppmärksammade medborgarna och relationen till medborgarna så handlade det hela tiden för tillitsdelegationen om medborgarna som konsumenter och brukare. Men det handlar väldigt lite om medborgarna i egenskapet utav medborgare och demokratiska aktörer. Och det är där arbetet ligger i den sociala tilliten, mina vänner. Att öka känslan för politisk representativitet och politisk representation hos människor. Att de känner igen sig i det politiska samtalet. Tage Erlander pratade en gång om de stigande förväntningarnas missnöje. Det var att man kunde leverera under välfärdssamhällets uppbyggnad. Men det gick lite sakta, tyckte vi. Vi ville kunna flytta fotar utifrån ettan med kallvatten in i en tvåa med badrum och varm och kallvatten. Och så blev vi lite otåliga och så kändes det att politiken stressad. Va? Och så satt Tage Erlander och fick tala om hur fan ska man få bostad om man inte ser och så. Jo, man ska ställa sig bostadskön och så blir det miljonprogrammet för de var tvungna att göra någonting åt detta. Va? Jag tror kanske att hade Tage Erlander varit med oss idag, vi saknar verkligen honom idag för det var en stor tänkare, ska ni veta, va? Så hade han kanske pratat om de minskade förhoppningarnas vanmakt. Det är det läget som de möter nu runt om i Sverige. Va? Och då kommer som ett tecken då, de här sociala klyftorna ni får bilderna. Men observera alltså hur snabbt klyftorna ökar i Sverige. Va? Vi har inte sett detta någon gång sedan mätningarna började. Och det går fort nu. Och det handlar egentligen inte om att vi får ökade inkomstskillnader beroende på löner. Utan inkomstskillnaderna förklaras främst av att inkomster från skatt ifrån kapital ökar väldigt kraftigt. Va? Så vi får en väldigt snabb galopperande från en väldigt låg nivå när det gäller ojämlikhet som Sverige. Vi har haft den lägsta ojämlikheten kanske i världen i flera år. Jag är väldigt stolt för detta. Va? Så har vi nu den snabbaste ökningstakten i hela OECD-området. Vi ligger fortfarande lågt bland de lägsta. Vi ligger på den 14:e plats enligt OECD-statistiken. Vi har 14 länder har gått förbi oss. Eller 13 länder har gått förbi oss. Men de växer snabbast alltså. Och detta är speciellt när det gäller andelen med låg ekonomisk standard som är då bland de utrikesfödda. Va? Det är de som drabbas hårdast av detta. Det här har lett till... Du ser väldigt olycklig ut, Johanna, men jag har koll på klockan. Bra. För du får slita av mikrofonen. Alltså. Men enligt min tid så har jag ungefär 45-50 minuter kvar. Jag kan inte prata fortare, kan jag det? Men ni hänger med fortfarande. Vi ska snart bli en bensträckare innan Gunnar tar över. Jag ska bara berätta om de
som påverkar tilliten väldigt mycket och hur den tar sig uttryck på den lokala nivån i min bransch som freds- och utvecklingsforskare. Då pratar vi om lokala frustrationsgap, och nu kommer kollegorna som arbetar för polismyndigheten att känna igen sig. Va? Och även om vi bandar och problem med mikrofon så tycker jag det är kul om ni har lust att komma in och kommentera. Vi fixar detta med mikrofoner och ljud. Jag kan upprepa frågorna. Det vi vet det är att människor alltid har förväntningar på framtiden. Man ser i framtiden. Och ofta så är de förväntningarna inte minst beroende på det som vi kallar för CNN-faktorn. Det är med att vi har uppklarat en jävla massa kanaler och ser på hur folk håller runt om i världen. Va? De är i regel stigande. Man förväntar sig och känner att jag är min sociala kategori. För att leva anständiga liv så behöver jag också tillgång till den typen av materiell standard. Och så upplever man från och till att man beroende på föräldrarnas uppväxtmiljö, beroende på sin egen utbildningsnivå, aldrig kommer att leva upp till den nivån på utveckling. Och då blir man frustrerad. Då får man vad vi kallar för ett frustrationsgap. De här frustrationsgapen har varit väldigt kreativa för Sverige, liksom för alla andra länder. För de har i regel hjälpt till att utvecklingen går framåt. I Sverige så lyfter vi oss upp i fattigdomens träsk just för att vi ansträngde oss. För vi kunde sluta frustrationsgapen. Vi tog lite extra kurser, kunde skaffa oss en bättre utbildning, fick ett bättre jobb och kunde som sagt flytta ut från ettan in i en tvåa. Va? Dagens ungdomar som jag intervjuar idag känner att de inte längre kan påverka de här frustrationsgapen. Det spelar fan ingen roll vad många av dem gör. Jag har träffat folk som gör 200 ansökningar. De blir inte ens kallade till en intervju. De känner att de inte blir sedda överhuvudtaget. Och för en fredsforskare, när folk känner att man inte kan påverka sitt frustrationsgap, då börjar det bli kallt om fötterna och varmt om händerna. För nu börjar det bli spänningar i samhället. Alltså. Problemet med vårt individualiserade samhälle är också att väldigt många ungdomar idag, till skillnad från när jag växte upp, skuldbelägger sig själva. Vi har ganska mycket forskning från sociologer och det är möjligt att Gunnar kommer in på detta. Jag tänker på chef Rätsinger, jag tänker på Bengt Starin i Karlstad. Jag tänker på mina kollegor på psykologen på Göteborgs universitet som ser hur individer skam ökar när man inte klarar av att få framgång i samhället. Och som föräldrarna har lovat den, om du är skötsam, läs dina läxor, så är framtiden din. Du kan påverka din situation. När man inte kan detta så börjar man skuldbelägga sig själv och det uppstår i skam. Och forskningen visar väldigt tydligt på att skam förr eller senare leder till utåtriktat våld eller inåtriktat våld. Det leder till en vrede alltså. För att man inte riktigt kan artikulera vad det är som är fel. Man känner bara att det är någonting som är fel. Och man blir mer och mer frustrerad. Väldigt många kanaliserar den här vreden och frustrationen uppåt. Behovet av att bli någon, att öka sin självtillit, att känna att man duger, gör att väldigt många ungdomar då söker sig till kriminella miljöer. En del gav sig iväg som galenpanner för att slåss ner i Syrien, trots att de kanske kom från andra delar av världen. För det kände man att man kunde göra nytta. Va? Eller också så gick man in och slogs för fascisterna i Ukraina. Ett antal svenska pojkar som håller på med detta fortfarande. En del blir anställda av svenska privata företag som bedriver säkerhetstjänst i form av små arméer runt om på den afrikanska kontinenten. Så man har olika förutsättningar då för att koppla upp sig till de här nätverken. Och en del politiseras och går exempelvis med då i den nordiska motståndsrörelsen. Va? Jag vill vara med och göra skillnad. Vem kan leva ett oönskat liv? I svaret på frågan jag har fått några gånger och intervjuat unga grabbar, vad fan de håller på med för någonting egentligen. Va? Och det här är inte bara unga män i resurssvaga områden. Vårt stora folkhälsoproblem i Sverige idag som vi måste vara medvetna om, det är unga kvinnor. Mellan 18 till 23 år ungefär, en tredjedel av unga kvinnor uppger att de har sådana ätstörningar, sömnproblem, så att de vill ha antidepressiva medel. Så våra problem, och de lever inte ut sin vrede i våld, de vänder den inåt. Och nu fick vi för ett tag sedan från Folkhälsomyndigheten en ny rapport som säger oss att en tredjedel av kvinnor mellan 18 till 23 år har självskadebeteende. Det vill säga man skär sig själv för att man har så jävla stor ångest så att man måste få bort den känslan på något sätt. Va? Det var Brås tidning hade en lång artikel om detta om ni vill googla upp och läsa om detta. För det sätter man igång och arbetar väldigt konkret med olika åtgärder för att just rikta in sig på den här målgruppen. Det är en målgrupp som inte gör något väsen av sig för de vänder inåt och som vi inte ser. Va? Och det är därför som lärare,
är mina fredsambassadörer. För det är viktigt för skolan att se människor, att känna sig behövda och känna sig respekterade. Va? Och inte minst gäller det de som saknas i skolan för att få dit dem igen. Alla hemmasittare, 90 000 ungdomar i Sverige räknar vi med, i ett mörkertal, vi vet inte va. Men sitter hemma, har ingen tillit till samhället överhuvudtaget. Och sen så dyker man upp. Och vi går bestialiska jävla övergrepp på andra svenska ungdomar och våra svenska skolor. Om man inte ägnar sig åt skolskjutningar i USA, det är typiskt av samma fenomen på något sätt. Och de terrordåden som vi såg senast i Trollhättan bedrivs ju inte av Anton för att han är en ensamvarg. Han sitter där hemma men med ett enormt internationellt socialt nätverk med hjälp av de här interneten och tillgångar och får en massa idéer och tankar hur han ska hantera detta. Och det är som Peter Mangs i Malmö, och polisen har inte kapacitet att följa med nätet och kartlägga de sammanhangen, va? Utan i detta fallet var det Mattias Gardell som var det rota i det, och när det gäller då Anton Lundqvist så var det ju en journalist på Sveriges Radio som började nota upp de här internationella sambanden. Men det finns inga ensamvargar egentligen. Va? Då kom vi in på detta med den våldsbejakande extremismen. Och jag har bara en poäng att säga där. Jag vill bara citera på något sätt då regeringen som har en väldigt klok tanke. Nämligen den att ingen föds till terrorism. Terrorism och extremism, det uppstår inte i ett vakuum, utan det finns förhållanden som leder till detta. Va? Och det har alltså en politisk dimension. Och den politiska dimensionen handlar om, som våran fredsgeneral och krigshetsare Clausewitz påpekade i sitt första mycket berömda verk, om att han såg på krig att det var politikens fortsättning med andra medel. Om man inte fick tillgång till det politiska demokratiska rummet så grep man till våld. Vi pratar om fanonst våld, va? Att man riktar våldet mot den som är närmast, inte de som är den stora förtryckaren. Och det gör att demokrati handlar om att tillhandahålla förutsättningar för en dialog, för att prata med människor och bryta deras känsla av att vara exkluderade och identifiera sig som exkluderade människor också. Så att en handlingsplan mot extremism får inte bygga på några övernationella iakttagelser, utan måste vara lokalt specifika och fixade i den lokala verkligheten och släppa in professioner ifrån socialtjänst, ifrån skola som har arbetat med detta och kan förstå vad som krävs för att sluta frustrationsgapen och stärka den sociala hållbarheten. Vi fick ju nu den senaste rapporten då ifrån institutionen för framtidsstudier i veckan som illustrerar detta väldigt väl. Vad ni såg på tv, de som intervjuades, de poliser som var ansvariga för de här områdena, de hade ju bara ett budskap egentligen. Va? Och de säger, det är inte så jävla, det är bra med mer poliser, men det löser ingenting. Det är inte staketen, det är inte övervakningskamerorna, utan det är förebyggande insatser i en mångfald större omfattning som vi har sett hittills som måste till för att hantera den framväxande, ökande, organiserade brottsligheten i Sverige och den våldsamma extremismen. Mina vänner, jag har nu i en rasande hastighet berättat om detta spänningsfält. Det var den negativa nyheten. Nämligen att vi befinner oss i ett spänningsfält där vi kan se hur urbana miljöer kan bli motorer för en regional utveckling. Men att man riskerar att glida in till följd av de problem jag har pratat, när staten drar sig bort ifrån rummet och kommunerna får större finansieringsgap, att det uppstår sannolikheter och spänningar som gör att man riskerar att glida över och bli till slagfält för sociala konflikter. Och nu måste jag kort försöka och berätta för er den goda nyheten som jag vill att ni ska ta med er hem med den här konferensen och grunna på. Va? Nämligen hur att den här rörelseriktningen är påverkbar och att det handlar om den sociala hållbarhetens förutsättningar. Och då måste vi börja diskutera lite tråkigt akademiskt. Va? Och skriva in på någonting som säkert kommer att förfasa en del av er. Men jag ska försöka med på att definiera begreppet social hållbarhet. Det är fan ingen lätt uppgift alltså. Vi börjar egentligen med att ställa frågan, kan Agenda 2030 verkligen vara ett transformativt verktyg? Och den hållbara utvecklingen har ju fyra dimensioner. Va? Det handlar både om den ekonomiska och ekologiska dimensionen som vi har sett ganska väl till. Nu börjar vi allt mer uppfatta den sociala dimensionen och kanske också den kulturella dimensionen. Den kulturella dimensionen blir allt viktigare i ett multikulturellt och mångkulturellt samhälle. Va? Kultur handlar ju inte bara om
Den humanistiska synen och gestaltningen i form av vacker konst, film, litteratur och så vidare. Utan kultur är ju mer enligt den bredare och samhällsvetenskapliga bemärkelsen i fråga om livsstil och livsmönster och som ger mening åt hur människor lever på något sätt. Och det är den meningen då som skapar social tillit, så kulturen kan ha den viktigaste inflytandet när det gäller formandet av social tillit. Här är ett antal rapporter som har diskuterat de här sakerna många, många gånger bättre än vad jag själv gör. Jag har själv deltagit i de här sociala hållbarhetskommissionerna runt om i Sverige. Det började i Malmö, gick vidare via Östergötakommissionen. Och nu håller jag på med Stockholmskommissionen som precis snart ska presentera sin rapport. Alla har bra underlagsrapporter i det. Sen kommer ju då FN och Agenda 2030, och de gör det för att försöka binda ihop den lokala engagemanget med förändringar av de globala regelverk som behövs. För när det lokala flätas ihop med det globala så räcker det inte till på lokal nivå att lösa problemen, utan man måste också koppla upp sig med samverkan genom sina gränsöverskridande nätverkssamarbete och påverka och inflytande över utformningen av de globala regelverken. Och här gör vi en ganska så stort arbete runt om i Sverige med Agenda 2030. Och Sveriges kommuner och landsting har nu fått i uppgift att tillsammans med Statistiska centralbyrån utveckla och anpassa de här 17 målens mätbara indikatorer efter lokala svenska förutsättningar, så att vi kan börja mäta om vi närmar oss förutsättningar för en hållbar utveckling. Och det är ju en gigantiskt arbete att vi internationellt ska ha samma indikatorer på den lokala nivån. Och jag håller just nu på att genomföra en kurs för Karlskrona kommun som har kommit ganska långt, alltså när det gäller hållbarhetsarbetet. Växjö är en annan kommun som ligger ganska långt fram också när det gäller hållbarhetsarbetet. Och vi sitter och funderar på hur ska vi definiera och mäta den sociala hållbarheten. För det här har vi ett problem. Vi har nämligen problem med att göra verkstad av alla de här kommissionernas rapporter. Om ni visste hur många konferenser jag är på om året som handlar om folkhälsa och social hållbarhet. Och nu börjar jag känna igen gänget, alldeles oavsett om vi träffas i Haparanda eller nere i Trelleborg. Tycker jag att det verkar vara 300-400 kompisar som flaxar omkring i Sverige och träffas på konferenser och diskuterar och kul. Det är mer en socialt umgänge för mig, va? Och plötsligt så börjar jag känna att jag tillhör ett gäng kråkor som flaxar omkring i Sverige och slår sig ner i en träkrona och har ett bra möte. Och sen flaxar vi vidare någon annanstans och träffas vi igen, va? Och det här har min fru genomskådat. De säger, nej Hans, nu får du fan inte åka på några mer sådana här konferenser om det inte blir någon verkstad. Och så läser hon upp alla lagar för mig, ifrån grundlagen till alla portalparagrafer i socialtjänstlagen, i skollagen och så vidare, va? Som öppnar upp och ger just tydliga direktiv om vikten av att arbeta med jämlikhetsfrågor och den sociala hållbarhetsfrågan. Och då tänkte jag så här, va? Andra, vad fan, det beror på att ingenting händer. Och så är jag nu i Sundsvall för en tisdag och så står jag på flygplatsen och väntar på planet med två andra deltagare, en kommunstyrelseordförande från en stor svensk kommun. Och vi står och pratar och de berättar om kanon den här konferensen var, va? Och då flög fan i mig och sa till honom, du, jag tyckte också det var en bra konferens, men berätta för mig en sak som jag har svårighet för. Vad betyder egentligen social hållbarhet för dig? Att det där är en bra fråga, Hans. Det har jag faktiskt ingen riktig koll på själv. Och då tror jag har närmat mig pudens kärna. I detta konflikträdda land Sverige, för att nå politisk samstämmighet och konsensus, så har vi en enastående förmåga att lägga oss på en abstrakt nivå när det gäller våra begrepp. Så att alla politiska partier kan vara fullständigt överens om vikten av folkhälsa, vikten av social hållbarhet, men ingen vet vad det egentligen betyder, va? Och detta provocerar jag den här kommunstyrelseordföranden med och säger så här, men om du inte vet vad det betyder, kan du då förklara för mig att du är nu beredd på att åka hem till din kommun och imorgon hålla ett brandtal om detta? För han hade nämligen berättat för mig att nu skulle han verkligen sätta igång och driva detta politiskt. Och då svarar han mig mycket ärligt, som får mig att känna att här är läpparnas bekännelse. Han säger till mig, mina kära vänner, jag kommer i sån retorisk form när jag pratar om social hållbarhet. Och jag tror att detta är faran, va? Och nu ska jag ge mig in på uppgiften tillsammans med er att försöka definiera den sociala hållbarheten. Och akademiskt så är jag inne på väldigt djupt vatten, för det här är vad vi kallar för flytande begrepp. De har nämligen ingen bestämd innebörd, de är omtvistade begreppen och de har bara sin definition i ett givet sammanhang. Men jag tar en idéhistorisk utgångspunkt. De värdegrunder som har drivit mänskligheten framåt i hennes moderna historia har handlat om säkerhet.
Vi behöver vara trygga när vi sover om natten. Det är ett viktigt värde för mänskligheten att känna att vi kan garantera vår familjs överlevnad. Vi har också strävat efter frihet. Frihet ifrån träldomens bojor ute på jordbruksfälten genom utveckling. Så utveckling och ekonomisk tillväxt har varit en väldigt viktig värdegrund för oss också. Och dessutom, hör och häpna, som fredsforskare så har jag konstaterat och läser också i idéhistorisk litteratur att den tredje värdegrunden som har präglat mänskligheten, det är just begreppet rättvisa. Hur jävla mycket länder jag än ser i världen så är det så att de allra flesta människor önskar att gå och lägga sig efter att ha levt en anständig dag och bidragit till, på sitt sätt, till vad de uppfattar vara ett anständigt liv. Och då har vi de här värdegrunderna som nu med globaliseringen har fått en liten annan karaktär, och i FN-systemet så pratar man nu om säkerhet i form av individers trygghet och förutsägbarhet istället för nationers säkerhet. Man pratar alltså om human security. Och precis på samma sätt så gäller utveckling inte bara ekonomisk tillväxt längre, utan det gäller om att ha ett inkluderande samhälle. Människor ska kunna självförverkliga sig, human development. Och när det gäller rättvisa då, så pratar man om jämlikhet, erkännande och delaktighet och i termer av human rights. Och då är det ju så att det finns en massa målkonflikter mellan dessa. Vi ska inte gå in på dem, men de påverkar varandra ofta. Och den ena sker på bekostnad av den andra. Man kan öka säkerheten exempelvis genom att bygga stängsel, murar eller göra militära insatser. Och då påverkar man förutsättningarna och budgetutrymmet för utveckling och kanske också för frihet. Va? Man har därför, beroende på hur man definierar detta, en svag tillit i vissa lägen. Men om man ser till alla de här tre värdegrunderna samtidigt så får vi vad jag menar med en stark tillit. Va? Och då innebär social tillit på samhällsnivå då, va? Att vi får en samhällelig motståndskraft för att hantera komplexa frågor. Och på individnivå så innebär social hållbarhet ett ökat välbefinnande. Det handlar alltså om våra barns livskvalitet. Nu kommer grejen, va? Om vi leker och prövar gärna sen om detta går att använda med den här definitionen, så har vi också indikatorer för att mäta det. Vi kan nämligen gå in och titta på säkerheten genom att vi har statistik på hur människor upplever sin trygghet. Va? Vi vet hur sysselsättning och företagsklimaten ser ut och också hur starkt det civila samhället är. På motsvarande sätt så kan vi titta på utveckling genom att vi tittar på hur människor självskattar sin hälsa och sitt välmående. Vi vet också hur situationen är när det gäller bostadsstandard och skolresultat. Och när det gäller rättvisa då, mina vänner, så vet vi hur segregation och integrationen ser ut. Vi ser inkomstklyftorna, vi har statistik på detta. Och vi vet också i våra enkäter hur människor ser på inflytande över det politiska beslutsfattandet. Så vi kan alltså ta fram indikatorer för att börja föra rimliga samtal om vad den sociala hållbarheten är och de åtgärder som ska till för att nå den. Nu ska jag ge exempel på tre avslutande åtgärder för den sociala hållbarheten som alla knyter an till frågan om samhällelig tillit och trygghet som är ämnet för dagens konferens. Jag börjar med ett arbete som har gjort för Länsstyrelsen i Skåne. Där vi började diskutera, jag ska visa en bild sedan på vad som är skyddsvärt. Hur vi ska hantera frågan om trygghet och säkerhet. Och Länsstyrelsen i Skåne, som sen också fick medföljare i risk- och sårbaranalysen, definierade det som att det handlade väldigt mycket om livsvillkor och levnadsförhållanden. Man närmade sig alltså att det skyddsvärda, det var den sociala hållbarheten. Och beredskapsplanerna som era kollegor då i Skåne och i Stockholm och Göteborg har tagit fram, eller Västra Götaland har tagit fram, så handlade det väldigt mycket just då om alltså levnadsvillkoren och förutsättningarna till den sociala hållbarheten. Va? Men den här diskussionen finns inte, mina vänner, i det offentliga samtalet. När jag har betalt för era skattepengar, nu ska sitta och kommentera de olika regionala, det har Länsstyrelsen varit väldigt aktiv i, de regionala utvecklingsstrategierna, RUFs och RUPAR.
Så ser jag till min förfäran när jag läser. Och nu har jag också läst kommunala utvecklings- och strategiplaner. Och jag kan ju inte komma till en kommun utan att ha läst deras utvecklingsplan. Va? Så nu kanske jag har läst 150-160 utvecklings- och strategiplaner. Plus de här regionala röfsarna och röpparna. Och mina kära vänner, någonstans i Sverige har vi en gigantisk fotokopieringsmaskin. För de har ungefär samma innehåll i hela gänget. De är besatta av fyra manta. Och ingen av dem diskuterar tillitsfrågor och social hållbarhet i nämnvärd utsträckning. Har bråkat mycket om detta, må ni tro. Och nu börjar vi att tänka lite grann, va, kring de här sakerna. Men bara för att karikera lite exempel på hur EU 2020 och den överenskommelsen som har träffats med de europeiska enskilda regeringarna och Europakommissionen slår igenom på den regionala planen och på de kommunala planerna, så ska jag karikera lite grann. Men det här är vad jag läser i de här planerna, va. Det handlar om fyra mantlar alltså. Med planer genomsyras av hur man ska göra för att få bättre tillväxt, ekonomisk kreativitet, innovation och attraktivitet. Gå hem och läs era planer så hittar ni alla orden. Skåne började med, när jag skulle komma ner och ta den här professuren på Malmö högskola, skulle jag börja ha ett seminarium om Skånes röfs. Det fick jag se att de skulle vara tillväxtmotor och en av världens mest innovativa regioner. Jag kommer själv från Bangalore i Indien. Min son har varit på studiebesök i Kina och bombarderat mig med hur världen växer förbi Sverige, springer förbi oss tekniskt. De utbildar så många mer ingenjörer och så mycket duktigare ingenjörer än vad vi kan göra här i Sverige. Men lika fullt så sätter vi upp de här planerna. På tåget hem till Västra Götaland och Göteborg så börjar jag bläddra i Västra Götalandsregionen, och vi är ju inte sämre vi. Mina kära vänner, precis i det ögonblicket som våra kinesiska vänner har tagit över med Geely, våran kronjuvel Volvo. Precis i det läget då man har bestämt sig för att stänga ner Trollhättan och Saab. Så läser jag följande i den Västra Götalandsregionen. Strategi för tillväxt och utveckling i Västra Götalandsregionen. Vi ska vara världsledande inom våra styrkeområden, och våra styrkeområden är fordonsindustrin. Och då tänker jag, hur fan kan vi betala konsulter för att sitta och göra dessa färgglada rapporter som saknar all verklighetsförankring? Alltså, vi måste göra rätt och rätta ting i detta. Va? Stockholm, men jag sen ombud att komma till. Va? Det har ju lite en rivalitet mellan Göteborg och Stockholm, sen läser jag extra noga. Men jag behöver ju inte förbereda mig speciellt mycket med tanke på titeln. Va? Stockholmsregionen ska bli Europas mest attraktiva storstadsregion. Och då tänker jag, vad man säger i Rom om detta. Eller i London, eller för den tiden i Helsingfors och Köpenhamn. Va? Men det är intressanta fenomen alltså. Och då tror jag, mina vänner, att vi måste gå ifrån detta med enda vägens politik för utveckling. För enda vägens politik för utveckling som kännetecknar stora delar, eller 60% eller 70% av den politiska debatten i Sverige idag. Det handlar om två saker. Det handlar om fortsatt ekonomisk tillväxt. Vi pratar fortfarande om att vi måste ha tillväxt, för att om kakan växer så blir det bättre för oss alla. Det var jag stått och undervisat om på Handelshögskolan i Göteborg i mängder av år. Och jag har haft fel. För nu är det så att kakan växer inte längre på samma sätt, för vi har jobless growth, det vill säga den teknologiska ekonomiska tillväxten skapar inga arbeten, och därmed stiger inte heller löneinkomster och skatteunderlag. Så det blir inte mer att fördela trots att vi har ekonomisk tillväxt, är ni med? Däremot så blir det ökade vinster för kapitalägare. Det var det som Clinton-administrationens rådgivande personal till Hillary Clinton beskrev i termer av trickle-up-effekt istället. Det bidrar till den ojämna utvecklingen. Här har vi någonting att diskutera när det gäller svenska förhållandena. Och hur vi ska klara säkerheten och de problem och trygghetsproblem som uppstår. Nu går de på taket där ute. Jag blir orolig för att de ska halka och slå sig. Det gör vi just genom ökad säkerhet och hot mot det skyddsvärda. Och det definierar vi fortfarande trots länsstyrelsens arbete som att vi ska fixa det med hjälp av mer polisiära insatser. Och då kommer jag fram till, mina vänner, att här duger inte. Och jag reser hit och tackade för inbjudan, för jag tänkte att jag ska passa på att berätta för länsstyrelsen i Kalmar och Blekinge om de forskningsresultat som säger att vi måste bara tänka på ett annat sätt. Vi måste bara göra annorlunda, för att världen börjar se väldigt annorlunda ut. Och då kan vi inte använda samma metoder som vi alltid har gjort, bara göra mer och bättre. Utan vi måste bara se saker och ting på ett annat sätt. Därav begreppet synvända. Och jag har tre synvänder i all hast. Kairos-projektet har 8.
Jag har också tagit fram motsvarande ofta som vi arbetar med inom Sveriges kommun och landsting. Ni hittar dem på de här hemsidorna. Men jag ska ta upp tre som är väldigt speciella för oss här idag. Som den här politiska diskussionen i Sverige handlar om nu. Och som förklarar framväxten av Sverigedemokrater och högerpopulism i Sverige. Den första handlar om att vi måste börja fundera på de här sambanden mellan tillväxt och välfärd. Och fundera på hur vi skapar en inkluderande utveckling så att hela landet får leva. Mina kära vänner, jag menar att den ekonomiska tillväxten är en viktig förutsättning för att finansiera välfärden. Det är ingen tvekan om detta. Men jag börjar då bli allt mer övertygad om folkhälsoforskningen. Som visar oss entydigt att den sociala hållbarheten och folkhälsan är extremt viktig för den ekonomiska tillväxten också. Förutom arbetskraftens förbättrade kognitiva förmåga så kommer vi inte att klara oss i den internationella konkurrensen med tanke på den teknologiska utvecklingen som kräver allt mer av individuell förståelse och kompetens att hantera komplexa frågor i arbetslivet. Va? Företagandet och svenskt näringsliv i Sverige, den aktör som jag upplever, är bland de som ligger i framkant när det gäller den sociala hållbarheten och när det gäller folkhälsan. Den sociala hållbarheten för att det påverkar ratingsystemet på den internationella kreditmarknaden när man söker krediter. Visste ni det? Att varje gång de skjuter i Malmö så minskar kreditratingen för Malmö stad med 0,01%. Vad påverkar direkt? Västra Götalandsregionen ligger nu sämst till i Sverige genom de skjutningar som äger rum i Biskopsgården, va? Enligt de här olika mätningarna som olika kreditbedömningsinstituten gör. Dessutom är det så att näringslivet begriper värdet av den utbildade arbetskraften, den kognitiva förmågan. Va? Så vi har fått en syn på folkhälsans betydelse. Va? Jag tror att vi ska förstå social hållbarhet, att det är målet, och säga som ekonom, för utvecklingen. Och att ekonomin är medlet. Och att det ekologiska sätter gränserna. Bristen är att jag inte har med kulturen. Jag ska få in kulturen, för det är kanske den viktigaste när det gäller förutsättningarna för den sociala hållbarheten och för den samhälleliga tilliten. Detta, va? Men detta är Stockholmskommissionen då. Den slutsatsen som vi hamnade fram i Stockholm när vi diskuterade de olika hållbarhetskommissionerna. Det här gör att vi måste, och nu kommer det, vi måste börja fundera på hur vi ska få fram en ny tillväxtregim. En tillväxtregim som också värderar på ett annat sätt. Och Magdalena är på rätt väg, för i budgeten förra året så hade hon 15 nya indikatorer för att mäta den ekonomiska tillväxten. Det vi börjar då få in gradvis, men det måste vara länsstyrelsernas hjälp och draghjälp, va? Indikatorer för att också se på livskvaliteten. För att också värderas också om trygghet och tillit. Det måste också värderas på samma sätt, va? I den allmänna ekonomiska utvecklingen. Va? Och den andra saken som är väldigt viktigt, det är att vi måste ifrågasätta oss den här hysteriska arbetet med att inrikta en sån extremt stor del som vi gör enligt förädlingskedjornas efterfrågan och situationen på världsmarknaden. Sverige är det mest globaliserade landet i världen. Om vi ser ett antal transnationella företag per capita, då har sina historiska förklaringar. Ett litet land, avancerad teknologi kräver stora serier. Vi måste ha exporter och vi försvarsindustrins dilemma exempelvis. Va? Men den teknologiska utvecklingen och 3D-tekniken gör nu att nu kommer småskaligheten rusande in. Nu kan vi stimulera fram mer småskalig produktion och då kan vi också minska den här ensidiga satsningen på export. Vi kan i Göteborg. Inte fortsätta, nu är jag normativa som ni hör. Vi kan inte fortsätta att importera 60% av vårt livsmedel från utlandet. För det är det vi gör idag. Vi fraktar det på oceaner för att vi inte producerar det längre själv i Västra Götalandsregionen. För där lägger vi ner lantbruk. Va? Och vi måste fundera över detta. Vi måste se om inte det finns ett politiskt värde i att upprätthålla stad och land för att stå emot främlingsfientligheten. Handelshögskolan i Jönköping visar entydigt med sina senaste rapporter, och det är professor Charlotta Milander som har gjort de senaste undersökningarna från valresultaten nu. Va? Och det vi såg 2010-2014, att högerpopulism och nationalism görs på delar av landsbygden som inte får vara med i utvecklingen, då blir det ännu tydligare nu 2018. Va? Så vi ser att det finns en stor skillnad hur folk ser på sin situation i Sverige. Va? Då säger ni så här att ja, men vi kan inte påverka marknaden. Hur ska vi börja oss åt för att klara marknaden? Och då säger jag som Ardalan Shekarabi,
när det gäller EUs upphandlingsregler. Vi måste kanske vara lite olydiga och pröva den lokala upphandlingens förutsättningar, för vi har ju tillgång till den offentliga upphandlingen. Och så berättade den att vi handlar upp för 626 miljarder 2016. Det motsvarade 50% av vårt exportvärde som vi befogar över själva inom den offentliga sektorn i Sverige. Det var åtminstone kunna få till stånd en diskussion. Mina kompisar i Italien, Frankrike, Portugal garvar åt oss när det gäller våran överdrivna respekt för de europeiska upphandlingskriterierna. Vi är nog den mest skötsamma eleven som någonsin kan föreställas i klassen. Och mina kompisar i Italien och Frankrike skiter väl fullständigt i EUs upphandlingsförordningar. De kör på för de vet att de ännu inte har några förvaltningsrätter och EU-domstolar, har inga sanktionsmöjligheter. Va? Så att de kör och så vill man pröva detta i domstolen och säger, ja men då vill vi pröva. En svensk kommunal jurist är utbildad för att säga när ni kommer med en fråga till kommunal nivå, det går inte. Men jag skulle vilja svenska kommunala jurister säga, jävla intressant, det ska vi pröva EU-domstolen om vi inte kan göra på något sätt. Är ni med i tanke? Så vi är extremt laglydiga i Sverige på detta. Vi måste förändra oss, va? Det som är viktigt för oss är att titta över välfärdspolitiken. Och jag tror då på det generella välfärdssystemet. Men det är så, mina kära vänner, att den offentliga sektorn kommer inte klara av att producera välfärd själv. Och om den offentliga sektorn spelade roll för välfärdssamhällets framväxt på efter andra världskriget på 50- och 60-talet, 70-talet, så kommer morgondagens välfärd att vara väldigt beroende av att komplettera den offentliga sektorn med den gemensamma sektorn. Vi måste hitta ett sätt för den gemensamma sektorn. Det handlar inte om privat sektor bara, utan det handlar om alltså att se på förutsättningarna till människornas gemensamma arbete och vilja med, via sociala rörelser, organisationer och lokalsamhällets aktiviteter bidra och få förutsättningar till anständiga liv. Och jag tror att den teknologiska utvecklingen kanske gör att vi hamnar i någon form av medborgarlön till slut, hör och häpna, va? Medborgarlön innebär alltså att du får en garanterad basinkomst alldeles oavsett om du får arbete eller inte. Vi kommer att få en sån omställning på arbetsmarknaden så den här diskussionen blir aktuell. Den är i Finland, den är i Frankrike, som de vet, den är på andra ställen, va? Och då tänker vi oss, kanske skulle man börja koppla detta till en gemensam sektor. Man får sin basic income, man ska göra någonting produktivt under tiden. Man ska inte bara sitta hemma och rulla tummarna. Utan då kanske man kan hjälpa till att producera välfärdstjänster i den gemensamma sektorn på något sätt. Så det finns olika sätt att organisera detta på, men vi måste bara tänka på ett nytt sätt. Vi måste våga ställa de stora frågorna. Vi kan inte fortsätta bara diskutera vad som ska göras och hur vi ska göra saker och ting. Vi måste bara diskutera varför saker och ting ska göras. Den andra synvändan, de här påminner då väldigt mycket om FNs globala mål för en hållbar utveckling. Den andra synvändan som jag tänkte prata om, där ni är inspirerade av ert arbete på länsstyrelserna då. Jag har suttit tillsammans med Myndigheten för samhällsskydd och beredskap och länsstyrelserna då och försökt att diskutera hoten mot det skyddsvärda. Jag har varit betald era skattepengar för att jobba med den frågan alltså. Och vi bråkade ganska länge med varandra för vem som definierade vad det är som är skyddsvärt och vem säkerhet vi talar om. Min säkerhet förhåller sig på ett helt annat sätt än säkerheten för en ensamstående pappa med tre barn som bor i ett resursutsatt område i Sverige eller en ensamstående mamma som bor på landsbygden exempelvis. Alltså vi måste börja definiera säkerhet för vem. Och jag tror, mina vänner, att det är väldigt naturligt i mänskligheten. Med tanke på att säkerhet har varit ett sådant viktigt värdegrund för oss. Att vi reagerar med ryggmärgen och bygger staket och murar för att skydda oss mot någonting när det händer något obekant. Va? Inom min bransch kallar vi det för negativ säkerhet. Det är skydd mot någonting. Va? Och de här kamerorna och övervakningskamerorna och stängslen och så vidare. Det är åtgärder som vi tar uppifrån för att stärka människors trygghet och säkerhet. Men då säger forskningen, inte minst nu senast från England, va? Att ju mer kameror vi sätter upp, ju mer staket vi bygger, desto otryggare känner sig människor. Så det finns ett samband och det gjorde att vi inom arbetet för länsstyrelsen och myndigheten för samhällsskydd och beredskap pratade ungefär som den här polisen gjorde som hade begripit precis den organiserade brottslighetens rötter. Va? Vi pratade nämligen om behovet av att göra en synvända och se på att social tillit är det skyddsvärda.
Länsstyrelsen i Blekinge och Kalmar kan inte ha en viktigare konferens än en konferens som diskuterar trygghet och tillit. För det är det som är det skyddsvärda i samhället. Det är det som ytterst avgör om samhället kan klara av att stå emot de påfrestningar som ökar i vår tids omdaning. Va? Och då gäller det att vi flyttar fokus på sociala risker och på individer. Och går in och tittar på innanförskapet och utanförskapets relationer. Och flyttar fokus istället på hur vi skapar tillit och underlättande strukturer för detta. Och då är vi inne på att diskutera den offentliga säkerheten. Och då pratar jag om någonting som för oss fredsforskare är givet. Tillit, mina vänner, kan inte byggas uppifrån. Tillit byggs underifrån tillsammans med människor. Och det bygger väldigt mycket på relationer. Och det tar ganska lång tid att bygga upp tillit. Det handlar om att ta dialog. Det handlar om att bemöta människor. Och det är därför som jag säger gränspoliser är mina fredsambassadörer. För gränspolisens bemötande mot våra invånare invandrare är den första kontakten man har med svenska myndigheter. Och den kommer att bestå. Vår forskning visar att det bemötande man fick när man kom hit hänger med väldigt många år. Va? Jag jobbar mycket med Rikspolisstyrelsen hur vi ska hitta former för att jobba då med mer närpoliser för att se på förutsättningarna om att förstärka den här bemötandet, att bygga relationer med människorna. Så nu kommer jag med en fyrklöving till er som handlar om hur vi stärker tilliten då. Och det första handlar om den sociala investeringspolitiken, nödvändighet, och här är en synvända, mina vänner. Som ekonom så har bidragit till att tala om för er att det finns två säckar pengar. En avsedd för tillväxt inom investeringar och en avsedd för välfärd och konsumtion. Och det är en konkurrens mellan de här säckarna. Tar man från välfärd och konsumtion så minskar utrymmet för tillväxt och investeringar. Ingenting kan vara mer fel. För då blir slutsatsen att sociala investeringar är en kostnad och ska bokföras på driftsbudgeten för den kommunala ekonomin. Mina kära vänner, vi måste göra en synvända och förstå att sociala insatser är en investering som egentligen ska bokföras på kapitalsidan i kommunalbudgeten. Av den anledningen att forskningen entydigt visar att tidiga insatser sänker kostnaderna i framtiden. Vi vet detta, ändå är det så svårt. Vi hade på vår institution en gästprofessor som vi alla är bekanta med att tala om. Han heter, som ni vet, John Eliasson, han var då vice generalsekreterare i FN. När de visar den här bilden så säger John, perfekt. Så här är det ju, Hans. Relationen mellan negativ och positiv säkerhet, vikten av förebyggande. Precis så jobbade jag i Darfur. Precis så måste vi jobba inom FN-systemet. Men säg mig en sak, Hans. Hur ska jag få FNs generalförsamlingsmedlemmar att ställa upp och finansiera någonting som ännu inte har hänt? När jag inte kan bevisa att det skulle ha hänt om vi inte hade gjort detta. När det dessutom är så att den som finansierar insatsen idag är inte den enhet som tillgodogör sig de minskade kostnaderna imorgon. Här har vi den kommunala förvaltningens stuprörsproblem. Vi har extremt svårt i Sverige att klara av det förebyggande arbetet, för vi klarar inte av att fördela ersättningen ifrån de minskade kostnaderna rimligt över också till den som är beredd att med kommunala eller offentliga medel göra de sociala insatserna nu. Hjälp mig att hitta en lösning på det hängande problemet, så blir ni mina nya freds- och utvecklingsforskare. För det är helt avgörande med det förebyggande arbetet. Jag delar polisens uppfattning till 1000%, om man nu kan göra detta, va? Om vikten av att förstå att vi grejar inte tryggheten och tilliten med hjälp av murar och stängsel, mina vänner. Vi bygger den inte uppifrån, vi bygger den bara underifrån. Va? Och det gör att vi behöver mer poliser, men de ska kopplas ihop med de sociala insatserna. Våra poliser, vi behöver 10 000 till garanterat, men de måste jobba nära, de måste bli närpoliser, de måste jobba relationsbyggande, de måste skaffa sig kunskap om de lokala förhållandena. Då gör polisen en enorm nytta. Va? Vi pratar om community policing eller relationsbyggande policing som är ett viktigt instrument för polisen som behövs. Alltså, va? Sen är det känslan av samhörigheten. Jag ska inte prata mycket mer om den, va? Men jag vill bara säga att jag har besökt så många flyktingmottagningar i Sverige som har förberett sig för att ta emot våra invandrare. Och när jag har varit där så har busschauffören ringt och berättat att han är ungefär en timme därifrån. Och då blir det, mina vänner, på samtliga ställen jag har varit en enorm fatt på gänget som jobbar. För då ska sängarna bäddas och mackorna bräs och kaffet sitta på. Och jag tänker,
Här är det människor som har gått uppifrån medelhavet. Kan inte de bädda sina sängar själva? Kan de inte bry sina mackor själva? Och kan de inte sätta på kaffet? Och om ni visste hur många invandrargrupper jag har träffat och nyanlända som säger: jag vill känna samhörighet i detta samhället. Jag vill känna att jag bidrar. Det är förnedrande att få sängen bäddad och mackan bredd och tala om för mig när jag ska stiga upp och när jag ska gå och lägga mig. Jag är en vuxen människa. Jag vill bidra till den svenska samhällsutvecklingen. Här har vi ett enorm utmaning i Sverige. För vi är så godhjärtade så vi kramar ihjäl gänget samtidigt som vi sätter en näve på magen och säger: du ska ut imorgon, du får inget uppehållstillstånd. Va? Vi måste hitta en bättre balansgång. Vi måste skapa förutsättningar för känslan av samhörighet genom att bjuda in människor att delta i samhället. Men det är de kan. Alla är bärare av resurser. Vi får inte göra människor till offer bara. Va? Den andra saken handlar om, och det sista punkten, tro mig, vikten av, och nu kommer budskapet till er som har med mig, vikten av medskapande. Och anledningen till medskapande, behovet av detta, det är alltså en ytterligare synvända då, va, som jag har. Och den synvändan, den handlar om att vi kan inte längre bygga ett samhälle som min generation och föräldragenerationen gjorde för människor. Vi har byggt ett fantastiskt välfärdssamhälle i Sverige med hjälp av den goda sociala ingenjörskonsten. Så har vi skapat ett fantastiskt välfärdssamhälle i Sverige som jag är väldigt stolt över. Men till följd av den här stora omdaningen och framförallt de komplexa samhällsproblem som följer i dess spår, så kan vi inte längre fortsätta bygga för människor. Utan vi måste faktiskt, hur svårt det än är, börja bygga ett samhälle med människor. Det finns inte en kommunal förvaltning som ens rätt kan formulera problemen som idag uppstår. För de är så lokalt specifika och i ständig förändring, så det gäller att samarbeta med människor. Komplexa samhällsproblem, mina vänner, skiljer sig från komplicerade problem. Komplicerade problem, de hanterar vi med den sociala ingenjörskonsten. Det gäller hållfastigheter på broar, det gör ingenjörer åt oss. Eller räknar ut hur vi ska konstruera våra hus och sånt. Men komplexa problem, det är problem som vi inte ens skulle kunna föreställa oss skulle kunna hända. Och som inte har någon beprövad erfarenhet av. Vi hade ingen möjlighet att föreställa oss att 150 personer skulle komma traskande i karavan uppifrån Medelhavet. Vem av oss kunde föreställa sig för 15 år sedan att varje gång vi går och handlar på ICA så sitter det en tiggande rom utanför? Och när vi inte riktigt vet hur vi ska hantera detta så ropar vi allihopa på Sveriges kommun och landsting och vill ha nationella handlingsplaner. Men problemet är, mina vänner, att de nationella handlingsplanerna är för långt ifrån verkligheten. Och de här komplexa samhällsproblemen är så lokalt specifika. Och dessutom förändras de hela tiden från dag till dag och tar sig olika uttryck. Så när den nationella handlingsplanen kommer fram, då är EU-migranten reser upp och gått. Eller nyanlända har fått ett arbete och inte finns kvar på samma ställe längre och så vidare och så vidare. Så vi måste börja och fundera på hur ska vi kunna formulera problemet med de som är berörda av problemet. Vi måste ställa frågan varför tillsammans med människor som är berörda av problemet. Vi måste också börja definiera vad som ska göras tillsammans med människor som är berörda av problemet. Det gäller också hur det ska göras, va? Och det gäller framförallt av vem som ska göra det. Vem ska implementera de här besluten? Och sen så måste vi göra en uppföljning och en värdering vad som när det skedde och vilka resultat detta blev. Va? Så mina kära vänner, det är därför som Folkhälsorådet sätter som sitt första målområde i folkhälsoarbetet delaktigheten. För delaktigheten är det som skapar tilliten, självtilliten och en grundsten för den sociala tryggheten. Och nu kommer jag till mitt uppsummering kanske idag, om vi kallar det för detta. Va? Frågan är ju några som ni ställer. Kan man använda dialog med våldsbejakande extremism? Är det inte bara bunta in dem och slå ihop dem? Mina kära vänner, jag tror att den våldsbejakande extremismen drivs fram väldigt mycket av att människor känner att de inte var med i samhället och identifierar sig som exkluderade. Och jag är extremt lycklig över den här polisiära teorin då, som kallas för policing by consent, den här fasteorin, de tre S:en som väldigt många polismyndigheter i våra olika län jobbar med. Va? Det gäller att synas i ett område där man skjuter på varandra, där vi har våldsbejakande extremism. Va? Det gäller att samverka med de personerna som bor i området för att lära känna området och för att också kanske få kontakt med grabbar eller tjejer som deltar i de här absurda
och avskräckande exempel. Och för det tredje så har vi exempel på att man, när man har synts och samverkat, fått upp en sån tillit till de här grupperna, att man kan börja prata med dem och samtala med dem. Och Malmö har gjort det mest fantastiska nu, tycker jag, va? Genom att den här projektet, jag vill rekommendera er att sätta er in i detta Sluta skjut, va? Som Malmö har gjort, där man kallar till sig ett antal exit-människor för att fråga hur de upplevde sin möjlighet till att lämna kriminaliteten och vad som kan göras för att underlätta detta, va? Och ni kommer där att läsa hur många tiotals människor det är som har sökt sig till polisen och sitter och pratar med dem, hur de ska kunna få exit, hur de ska kunna bli hjälta, vad som krävs när de väl lämnar sin kriminella by. Summa summarum, mina vänner, tillit byggs underifrån genom medskapande och en utvidgad demokrati. Och jag har, Johanna, lät mig någonting under mitt jobb på den afrikanska kontinenten som jag har haft mycket användning för i mitt arbete bland svenska kommuner. Jag rekryterar som 30-åring 1979 för det svenska biståndssamarbetet till att jobba i södra Afrika. Och vi, när vi åkte ut som svenska unga grabbar, så levde vi med känslan att vi hade 3 år på oss för att lösa den afrikanska kontinentens fattigdomsproblem. Hej och hå, här kom jag från Karlstorp och jag vet jävlar mig vad som gäller och hur vi ska jobba för att hantera de här situationerna. Så jag hade en väldigt stor entusiasm när jag tog emot den här uppgiften. Efter 3 veckor hade vi vårt första möte, Johanna. Då tittar mina mosambikiska jobbarkompisar på mig och så säger de: Signor Hans, hur duktig du än är som frisör så kan du inte klippa någon i dess frånvaro. Tack för mig. Och så, ja, nu hörs jag. Tack så hemskt mycket. Fantastiskt roligt att ha dig här. Tack för att du fick komma. Jag tänkte så här att vi som satt och lyssnade på dig med stort intresse kände ändå att det var lite hårda stolar, så att jag tror att vi kan ta en 10 minuters bensträckare. Men innan den så har jag sparat 5 minuter för någon fråga. Ja, precis. Vi måste vara medskapande, mina vänner. Ja, så frågan är då, om det är någon som har frågor nu, så tar vi det. Vi har 5 minuter. Sen annars har vi ju lite tid då under lunchen också, eller hur? Absolut. Så att då kan man ju, och dessutom fånga, så får ni väldigt gärna skicka mig ett mejl när ni kommer hem och ska berätta för den nära och kära vad jag såg och inte minns någonting, va? Vi upprepar frågan då så det blir inspelat. Tack. Ja, utav den anledningen. Vänta, tror du att vi lyckas bättre med 2030-målet än vad vi lyckades med Agenda 21? Ja, jag tror det av den anledningen att Agenda 2030-målen gör en sak som är, två saker som är viktiga för oss. De hänger ihop. De är universella. De gäller alltså inte längre bara enstaka länder och kanske inte längre framförallt fattiga länder, va? Och de bygger på att visa det lokala globala sambandet. Agenda 21, vi klarar inte riktigt av att visa på det sambandet. Så att Agenda 21 blev till sist en grej om att vi skulle alla vara aktiva med att källsortera. Och vi på den lokala nivån så jobbade vi ganska bra med Agenda 21. Jag blev alltså imponerad första halvan av 90-talet på kommunernas arbete med detta. Men det har bara ut. Det började du ut för att vi inte tog det globala ansvaret och förstå att detta är viktigt. Nu kommer det tillbaka igen. När det börjar brinna igen så säger vi, fan, vi släppte Agenda 21 för tidigt. Nu ligger ju Agenda 21 med som ett av målen i Agenda 2030, va? Och det gör att Agenda 2030 är mer allomfattande och heltäckande. Så att jag har, men vi behöver dig och mig. Vi behöver, som Thomas inledde med, skapa tillit tillsammans, va? Det är medskapande. Vi måste jobba ihop om detta. Så. Varsågod. Förut, nu hörde jag inte henne. Ja, hej. Ja. Om man tänker på rättvisa. Ja. Och så tänker jag mig. Ja. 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 Är det någonting som försvinner i det här systemet, eller är det liksom bara vår retroskopiska dröm vi vill ha kvar dem, eller finner det också i, alltså, dialog? Tack. Tack.
Likhet inför lagen, försvinner det i, ja, i det retrotopiska och perspektivet? Och värdegrunder och så vidare. Nej, inte det retrotopiska. Alltså vad som sker idag och som din partiledare har uppfattat, det är att människor känner sig vilsna beroende på att de sociokulturella ojämlikheterna har ökat. Människor känner att det finns olika särbehandling för olika typer av grupper. Alla har inte riktigt tillgång till samma politiska rum. Alla får inte delta. Vi driver en del mänskliga rättigheter, tredje kön, andra saker som inte stämmer överens med de rättigheter som värnar människors konkreta materiella försörjning nu, va? Och det är ett problem. Den sociokulturella ojämlikheten har ökat väldigt snabbt i Sverige. Och det är enligt min analys förklaringen också till den framväxande högerpopulismen. Va? Och där får du förlåta mig. Men vad jag menar då, va? Jag hoppas att du inte känner dig förorättad, för jag har sagt detta till dina partivänner. Va? Det är att jag, när jag är ute och reser i Sverige, så är det så att det är dina partikamrater som visar befolkningen, var nästan än är, att ni är beredda på att diskutera en vision om varför. Ni diskuterar de här frågorna medan alla andra partier undviker dem. Va? Men ni gör detta, och där är jag lite arg på er. Va? Ni gör detta för att ni går retrotopiskt tillbaka och diskuterar utifrån en vision som fanns. Va? Och då bråkar jag med ert parti och säger, fan, vi måste sätta oss på skolbänken tillsammans och till de som menar att vi måste ha interaktion och jobba ihop. Va? För att ni ska förstå att den tiden är förbi då vi kan tänka och bygga ett välfärdssamhälle på det klassiska sättet. Va? Vi måste tänka nytt och göra annorlunda, och det gäller också Sverigedemokraterna. Va? Annars så hamnar vi i det främlingsfientliga diket, och vi kommer aldrig att klara av att skärma av oss ifrån världen. Alldeles oavsett de svårigheter vi har, som ni delvis rätt uppfattar, så måste vi hantera dem på ett annat sätt än att kasta ut folk. Va? Vi kommer inte att klara det. Och då måste vi sätta oss på skolbänken och ompröva frågan, inte vad och varför, utan varför. Va? Hur ska vi göra? Eller förlåt, inte vad och hur, utan varför. Va? Så att retrotropia, den återgången, går tillbaka till att respektera det som var. Och det känner sig folk trygga i. Men då har inga visioner på hur man ska hantera det som kommer. Så, jag tror faktiskt att vi behöver ta den här pausen. Kan inte vi äta lunch ihop och fortsätta? Kan inte ni fortsätta sen? För att vi är ju här hela dagen, och det är liksom ypperligt tillfälle att odla diskussioner. Vi kommer också få höra flera andra perspektiv som garanterat ger mer i det här. Men vi har suttit nu, ja, så länge, och Gunnar måste få en chans att förbereda sig inför sin inspelade föreläsning. Så, ja. Så vi ses här 20 över. Ni får drygt 10 minuter.